Välkomna till dag 6 av tema, denna temavecka, skräck alltså. Och idag ska jag spela Outlast för er. Och det här fick jag faktiskt av Tina och Jocke, vilket var jättesnällt. Vi blev jätteglada över det. Det är ett spel som jag ville ha haft rätt länge, men ja, aldrig kommit med för att köpa det helt enkelt. Så ett stort tack till er. Och Tina har även en Twitch-kanal som jag tycker ni ska gå in och följa. Jag kommer länka i description så tycker jag absolut ni ska göra. Så, men det är också så här. Spel som man inte sett så mycket gameplay av, utan vill liksom spela igen det själv och bli överraskad. Så jag har typ inte sett någonting, jag vet bara att man är instängd i något mentalsjukhus och sånt där. Dock så vill jag förvirra det här New Game Whistleblower. Men vi kör det här antaget. Difficulty, ska vi köra normal eller? Ja, det är ändå... Atlas contains intense violence, gore, graphic sexual content. And strong language. Please enjoy. You are Miles Upshur, an investigative reporter whose ambition is about to earn him an intimate tour of hell on earth. Nice. Always willing to risk digging into stories no other journalist would dare investigate. You will seek out the dark secret at the heart of Mount Massive Asylum. Stay alive as long as you can. Record everything. You are not a fighter. To navigate the horrors of Mount Massive and expose the truth, your only choice are to run, hide or die. Okej, så man kan inte slåss. Men det gillar ett skräckspel. När man är såhär hjälplös och bara, ja. Skön väg. Ja, det ser inte något läskigt ut. Fan. Vilken idiot skulle åka till ett sånt här ställe själv när det är sånt här väder? Får fan skylla sig själv alltså om man dör eller någonting. Vilket man antagligen inte gör på riktigt, men alltså, ja. You get the point. Vad står det? Press official. Miles Upshur. Ja, det står det som. ID number 14 någonting. September 7th, blah blah blah. You don't know me. Have to make this quick. They might be monitoring. I did 2 weeks of software console at Murkoff's psychiatric systems facilities in Mount Massive. All sorts of NDAs. I am very much breaking right now, but seriously, fuck those guys. Terrible things happening there. Don't understand it. Don't believe half the things I saw. Doctors talking about dream therapy going too deep, finding something that had been waiting for them in the mountain. People are being hurt and Murkoff is making money. It needs to be exposed. Oh. Ja, det där är ens vapen typ, eller? Varför ska man börja filma nu? Agency, independent, wow, Team Flash. Det här ska bli sjukt spännande att spela det här, alltså. Det är längtat som fan. Det kommer bli riktigt roligt, alltså. Objectives are updated in your reporter's notebook tab. Containing your notes and picked up documents. Investigate, yeah. Notes. Ingenting alls. Documents. The whistleblower. Ja, det var det där. Ja, man kan... Så där hur kan man se. Ja. Ja. Press left mouse button to open a door. Slowly hold down left and move. Så
hos honom. Nice. Jag vill inte slösa batteri. Jävlar vilken scary stämning, alltså det är sjukt. Så det slände här uppe i kanten någonstans. Tror jag, ja då är det. Ja, får man ta sig in bakvägen kanske. Fett lås ser ut då. Vad är det här för någonting? Ja, det lyser i ett fönster. Det är rätt sjukt. The camcorder you can zoom in and out with the mouse scroll. Nu är det också mörker i rummet också, på tal om ingenting. Då får ni säga till om det är bra eller roligt. Jag hoppas att jag syns bra, men jag testar innan jag tror det. No, no going back now. Nice. Herregud, det här kommer jag aldrig klara av alltså. Fan, en går ju klockan. Oh, blod. Nice. Fram med kamera. Reload. Reload. Therapy status. Patient claims to have progressed to self-directed lucid dream states. Morphogenic engine activity observed at unprecedented scale. Continuing stage 4 hormone schedule. Diagnostics. Spirometry revealed a bronch accumulation. Fan, svår ord. Helt sjukt. Hematocrit centrifuge against failed to separate erythroblast, whatever. Highly worrisome. Fan. English motherfucker, do you speak it? MRI revealed arrhythmic NAM REM cycle, laughter in and REM interview notes. Billy asks about the status of his mother's lawsuit against Miracle Fantasyland. This represents a catastrophic breach in security, despite Billy's claim that he discovered the truth in the blood dreams of Dr. Traeger. Note only Traeger on company records 1, Richard Traeger is an executive from MRD. All order lists and security personnel must be questioned and video security improved to include analytic biometrics. Merkos, bla bla. Mm. Det går inte schysst till här, du vet vad man pratar.
Okej, okay. So it begins. Ja, då kör vi. Liksom, måste man rekorda? Ja, man kanske ska rekorda hela tiden. För att få bättre poäng än i slut. För annars, den här behöver man egentligen. För den här, nu drar vi den i batteri va? Okay. And I will. Vänta, vad stod det där? Ja, bara... Måste bara se så han drar batteri. Nej, det gör han inte. Bra. Dog jag? Helvete, vilket jävla spel. Men yeah. And who are you? Well, hello, motherfucker. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Alltså. Guard your life, son. You have a calling. Hey, old man. Here's a calling. Fucker. Jaha. Nu fick man... Oh my god. Escape the asylum access. Security control to unlock the main doors. Objectives are activating. Proclaim the gospel. Nice. Jaha, han försvann. Ja, den där ska låsa upp ju. Oh, batteries. Jävlar vad de har slaktat, alltså det är helt sjukt. Fan är det här? Är det...
Jag tog den som lyser. Är det min? Ja, det är mina spår, hoppas jag. Orka läsa det här. Trams. Vad menas med det då? Wow! What the fuck? Ser de mig? Sjukt. Vad ska jag bara hitta? Don't mind me, I'm just a curious little ride. Ja, den här kommer ju röra sig. Jumpscare, 3, 2, 1, kör. Ja, det blev det. Tala i synk. Wow. Här måste det vara någonting. Det har ju varit, va? Shit. Fan skit om man kan kolla. Du går ner här åt, eller? Vilken rolig effekt när man kan kolla bakom sig när man löper. Nej. Va? Hörs vän? Nice.
Varför stängs den för? Här. Thank you. Ja, det kommer, den där kommer ju öppnas. Den där dörren som var där vi var. Oh my god. Jag kommer härifrån någon gång. När kan man lämna? Var någonting där? Här finns det en massa gött. Oj. Oj. Rip. Ja, ja. Myggjävel. Nu är det samma rum. Wow, reload. Fan, jag pallar inte på myggbet alltså. Sätt dig då, för fan, jag kan ta det. Oj. Fan, jag är inte där för kontrollen här riktigt. Där. Gotcha. Det här låter inte bra alltså. Det här låter icke bra. CIA-dokument. Fuck. Nej, musiken är inte bra alltså. Ingen. Ingen. Oh,
shit. Han är här på mobilen. Mörkt är det, okej. Stod ju nog på skylten. Pump room, ja. Thank you. Oh shit! Oh shit! Skå, finns skåp någonstans, kan man säga. Det är som han sprang. Oh shit! Han är här. Fan, vad fan? Oh shit, oh shit! Fan, ska man bli av med ändå? Turn on in the main brick. Vart fan sitter den då? My God. Åh, för fan död jag. Jag är så död. Men hur ska jag komma dit? Skämtar han eller? Oh shit. Nej, här kommer jag ifrån. Oh shit! Oh shit, jag är död, jag är död.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Åh, jag trodde det. Jag blev rädd för min egen hand. Det här är ju låst. Men vart fan ska jag? Skämtar han eller? Hur fan ska jag komma dit? Kom hit då, din jävel. Nu då. Ägg. Måste finnas något mer här. Här kommer ju nu. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Hjälp! Här är där. Och nu skulle jag... Ja, just det, stå. Nice. Men kommer han igen? Titta i ena skåpet. Nu kommer jag att titta i det här med. Ja. Shit, jag är så död. Och så gjorde jag illa. Det är fingrarna i kläm. Reload. Shit! Ser mig? Nej, jag hinner inte starta. Rift! Rift! You're bad bro! Vad fan ska jag?
Vart fan ska jag? Hjälp! Hjälp! Fel! Rätt! Shit! You're mad bro! Men... Men där fan var det någonstans? Fan vad det är någonstans. Jo, då är där vi är. Kontrollrummet. Men I'm sorry my son. I didn't want to have to do this to you. Oh, you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see? Here's something to witness. Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unknown. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Rip. Skönt isoleringsrum. Nice. Man får alltid kameran med sig. Vilken idiot gör så att jag får kameran jämt. Men det får i alla fall vara allt för den här gången. Men återigen, tusen tack Tina Jocke för spelet. För det var riktigt kul. Det var riktigt bra. Så jag kommer verkligen spela fler gånger. Och då är det riktigt läskigt. Och så här, när man blir jagad och sånt, det är så jävla jobbigt. Men, ja, tusen tack för att ni tittade. Kom ihåg att gilla klippet också. Så hörs vi nästa gång. Ha det gött.